I helgen har 20-huset gått av stapeln för 18:e gången. Under lördagen sprang drygt 6500 personer en mil genom tuff terräng, lera och gyttja. Och under söndagen hade 5000 personer anmält sig. Förväntningarna innan loppet var höga hos deltagarna. Vi hoppas att det ska bli väldigt lerigt, väldigt blött och otroligt roligt. Har du sprungit 20-huset innan? Nej, det är första gången. Hur känns det? Ja, spännande, nervöst. Jag undrar vad jag gett mig in på. Hur tror du att det kommer gå? Jag är glad om jag tar mig runt, det är målet. Har du tränat någonting inför detta? Ja, men inte tillräckligt. Som det känns idag i alla fall. Vad har du för förväntningar av loppet? Inga alls. Inga alls. Bara att det ska bli lerigt och kul. Det var flera olika startgrupper under hela dagen. Och varje grupp började med en gemensam uppvärmning innan startskottet smällde. Vid målgången efter 10 kilometer var humöret fortfarande på topp hos flera av deltagarna. Även om terrängen hade satt sina spår i dem. Hur känns det nu efter att du har kommit in i mål? Ja, det känns jättebra. Mm-hmm. Var det som du förväntade dig? Ja, väldigt bra stämning och jättemycket folk som hejade. Och... ja, fantastiskt roligt.